Vi på Södertörn pendlar mycket. 55-75% av alla oss som bor på Södertörn pendlar ut ur kommunen varje dag. Med en restid i enkel väg på mellan 40-50 minuter. Vi har träffat några som valt att byta jobb till något på hemmaplan. Desiree lämnade förskolejobbet i Fruängen för att söka jobb som förskollärare hemma i Tyresö. Det tjänar hon 80 minuter på. Alexander i Haninge tjänar 2 timmar på sitt nya jobb som fastighetsmäklare hemma i Haninge. Terry i Tullinge i Botkyrka tjänar 2 timmar på att jobba som fotograf hemma i Tullinge. Maria tjänar 2,5 timmar varje dag på att jobba hemma i Huddinge. Hennes kollega Camilla tjänar 2 timmar på att göra samma sak. Kanske du också skulle vilja byta jobb till något på hemmaplan?